Hej, jag heter Jens Kajuste, spelar inne mittfältare i FC Midtjylland och är 21 år gammal. Växte upp i Göteborg, föddes på Annedals sjukhus. Sen har jag haft en tur i Kina där jag bodde i 4 år. Det är mycket som gör mig riktigt glad, men det är klart fotboll är bland det största. Det är allt. Det är min största kärlek. Det är liksom det jag älskat sedan jag var liten och det är så enkelt är det. En bra fråga. 100 tror jag. Jag har inget favoritlag, men det är många lag som jag gillar. Barcelona en period. Manchester United med Cristiano Ronaldo var också en favorit. Jag kollar inte så mycket på YouTube faktiskt, men man har ju sett lite allt möjligt. Man har ju sett PewDiePie såklart. När det var stort liksom. Annars, nej, inget speciellt. Jag vill tro att jag är ärlig, men det här var kanske den sista lögnen nu. Men jag vet inte, jag minns inte det senaste. Jag har haft många fotbollsspelare som jag har sett upp till. Jag tror den största skulle nog vara Messi. Jag gillade verkligen Pirlo i hans tid. Busquets är också en spelare, men allt möjligt till Jisung Park och alla möjliga spelare. Så det är klart att alla spelare har sina styrkor och svagheter. När man kollar på en Busquets så kollar man ju på spelförståelsen och tekniken framför allt. Men det är olika för olika spelare. Köttfärssås med spaghetti. Det är det enda jag kan göra nästan, så det är därför. Vi har ett kafeteria som vi får ta med mat hem. Liksom, så det blir inte så mycket matlagning, men när det behövs så är det som gäller. Just nu har jag börjat på The Mandalorian. Jag tycker den är riktigt bra. Intressant. Under de här tiderna så är det inte så mycket att göra, men normalt sett kanske jag spelar golf med polarna eller ja, kolla på någon film eller serie. Bara ta det lugnt, gå ut och käka. Vanliga grejer. Jag vill hoppa fallskärm någon gång, men det tror jag inte kommer hända. Det vågar jag nog inte, men det är någonting jag vill testa, men jag tror inte jag kommer våga.